6, testprovet integraler och kurvor. Känner för röd färg. Boom. Derivatans tecken för tredjegradsfunktionen f visas i tabellen. Okej, så ser vi ett liten teckentabell som där heter. A-uppgiften lyder: vilket är x-värdet i maximipunkten? Enda svar krävs. Okej, vi har två x-värden i tabellen. Det är 1 och det är 3. Jag kan rita en liten x-axel så här. Här är en 1, här är en 3. Nu är frågan vilken typ av extrempunkter som finns i höjd med de här två i x-led. Vi får information om det här. Här står det derivatan, så f' av x. Till vänster om 1 så går den uppåt, för det är plustecken där. Jag kan rita så här. Kurvan går upp där. Och till höger om 1 så går den ner. Går den ner här. Boom. Till höger om 3 så går den upp. Så där. Den här kurvan ser alltså ut någonting sånt här. Och det står ju att det är en tredjegradsfunktion. Det betyder att de oftast har två stycken extrempunkter sådär. Om de frågar vilken som är maximipunkten, då ser vi att det är den här. Här är ju maximipunkten. I höjd med ettan på x-led. Så att rätt svar är alltså x lika med 1. När ni får en sån här tabell så rekommenderar jag att ni gör en skiss liknande den jag har gjort här uppe. Här. För det är mycket enklare att se vad som är maximi, vad som är minimi. Och B-uppgiften. För vilka värden på x är funktionen växande? Tack vare att jag har ritat den här grova skissen så är det lätt att se var den växande. Den är växande, pilarna lutar uppåt så här. Och då ser vi att det är på två ställen. Det är det första här till vänster om x lika med 1. Till vänster. Alltså allt som är mindre än 1. Så x ska vara mindre än 1. Då är det intervallet. Och sen finns det på ett ställe till. Det är när x är större än 3. Alltså till höger om x lika med 3. Då skriver vi till. Då ska x vara större än 3. Okej. Man får ett e-poäng här per korrekt intervall helt enkelt. Det första intervallet är från 1 och vänster. Det andra intervallet är från 3 och höger. Så om man skulle skriva så här så går det också bra. Bara för att visa liksom. Okej, 3 poäng totalt. 1 poäng på A-uppgiften, 2 på B-uppgiften. Nu ska vi göra 7:an. Först ska jag sudda lite. Anta att en befolkning n i miljoner ökar med hastigheten n prim av t är lika med 0,36 e uppe till 0,04 t. Där t är antal år efter 2010. Okej. Okay. Då ska vi A-uppgiften. Bestäm n av t om befolkningen var 12 miljoner år 2010. Okej. Okay. Och här står det ju. N av t och här är det n prim av t. Observera. Det betyder att det här är den primitiva funktionen till n prim av t. Eftersom om man deriverar den här, då får man det där. Så vi behöver hitta primitiv funktion till uttrycket. Primitiv funktion till uttrycket s. Så, jag skriver så här. Bara för att n prim av t. Det kan man säga är vårt f av x här.
Då leder det till att n av t motsvarar den primitiva funktionen. Så vi behöver hitta primitiv funktion. Alltså stora f av x som i det här fallet stora n av t. Okej. Okay. Så var uppmärksam på vad som är derivata, vad som är primitiv funktion här. Vi ska höja den här till en primitiv funktion. Och det är den här rackaren vi tittar på. Okej. Okay. När det kommer till exponentialfunktioner med basen e, så rekommenderar jag att skriva av hela först. 0,36 e uppe till 0,04 t. Okej. Okay. Nu ska vi titta på, om man deriverar den här nu, då kommer inre derivata 0,04 att halka ut. Så vi tar och delar med 0,04. Och det är smidigt, här ska inte vara ett plus utan lite t där uppe. Nu kommer det bli det här när man deriverar det här. Så skriv av den först bara och dela med inre derivatan. Yes, sen när man bestämmer primitiva funktioner så kommer det ju ut en liten konstant också som vi ska ta reda på nu. För det här är ett villkor. Det här ska vara lika med 12 miljoner. Okej. Först ska jag snygga till det här uttrycket lite. Jag skriver n av t lika med 0,36 delat med 0,04. Om vi tänker oss att 36 delat med 4 är 9. Vi gör båda 100 gånger större, så det blir 36 delat med 4. Så blir det enklare att lösa det. Så vi har 9e uppe till 0,04 t. Okej. Plus c. Nu kommer vi till villkoret här. Att det här ska bli lika med 12 miljoner år 2000. Och det, startåret står ju att det är 2000 här. Så år 2000. Jag ska bara en liten pil sådär. Då betyder det att t är lika med 0. Startåret, den här formen, börjar gälla år 2010. Så år 2010 vid starten är t lika med 0. Så att vi ska bestämma c utifrån det här villkoret. Att n av 0 ska bli lika med 12 miljoner. Det är alltså en primitiv funktion med ett särskilt villkor. Så jag sätter in 0 där t är. Och jag sätter in 12 miljoner på n av t, eftersom befolkningen ska vara 12 miljoner. Okej, okay, ser det ut så här ekvationen. 12 miljoner. Bam, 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 bam. Lika med. Okej, nu, n är miljoner här, nu förstår jag varför det blev lite galet. Enheten är miljoner, så det ska inte stå några nollor här, utan det ska bara stå 12. Fattar, så 12 är lika med 9 gånger e uppe till 0,04 gånger 0 plus c. Exponenten här kommer bli 0. E uppe till 0. E upp till 0 är lika med 1. Samma sätt som alla tal upp till 0 är 1. Så att den här ekvationen blir 12 lika med 9 gånger 1 som är 9 plus C. Vilket leder till att C är lika med 3. Sådär. Och då kan vi svara. N av T ska bestämma. Alltså vi ska ha en funktion. Nu har vi ett värde på c och då vet vi vilken funktion det gäller. Så jag skriver hela funktionen här.
svaret på A. N av t lika med 9 e upp till 0,04 t plus 3. Det är vår uträkning. Okej. Om man kommer fram till det här, den allmänna primitiva funktionen, är det ett e-poäng. Om man har rätt svar, det vill säga det här, så får man det andra e-poänget på uppgiften. Okej, ska vi sudda ut här. Vi behöver... sudda lite, så här. Vi sparar den primitiva funktionen här. Snart visar varför. Okej. Det här är en bra uppgift eftersom den här visar vad integraler kan användas till. I synnerhet i den här uppgiften. Med hur många invånare ökar befolkningen mellan 2010 till 2014? Okej. Här har vi befolkningsökningens hastighet. Det är som en acceleration på befolkningens ökning. Om man ska bestämma ett antal så behöver man bestämma en integral mellan de här två värdena. Alltså den här integralen. Jag ska visa. 2010 var ju startår, så då sätter vi in en nolla där. Och så 4 år senare blir 2014. Så skriver jag in den här funktionen. 0,36 e uppe till 0,04 t. Och här ska jag skriva dt, som det är längs med t-axeln i det här fallet som står för tid. Det var lite för otydligt så jag suddar det. 0,04 t. T där också. Okej, det är sån här integralen vi ska beräkna. Jag ska visa en liten hastig skiss här vad det är vi räknar ut. Nej, det är inte t-axeln, inte x-axeln utan det är t-axeln. Och här kan vi kalla n prima av t-axeln. Alltså hur befolkningen ökar. Det här är en exponentialfunktion. Så den ser ut någonting sånt här. Vi ska räkna ut arean av det här området nu. Som är ett antal invånare. Arean under en accelerationsgraf blir ett antal. Okej, då ska vi se här. Vi har redan bestämt den primitiva funktionen här. Smidigt, eller hur? Så jag bara skriver av den inom hakparentesen här. 9 e upp till 0,04 t. Integrationsgränserna 0 och 4. Här är lika med, jag skriver under, jag sätter in 4 först. 9 e upp till 0,04 gånger 4 minus 9 e uppe till 0. För det kommer att bli 0,04 gånger 0 här. Den är ju smidig. Det där kommer att bli en etta. Så det blir minus 9. Okej. Nu behöver jag miniräknare. För man ska räkna ut nu vad 9e uppe till 0,16 blir. Eftersom 0,04 gånger 4 blir 0,16. Och så ska vi ta bort... det här kommer bli lika med 9, för det är 9 gånger 1. Ta bort 9 från det. Okej, slår e upp till 0,16 på lägen här. Okej, 0,16. 1,1735. Får jag gånger det med 9.
Och så tar jag bort 9. 1,56. 1,56 miljoner då, för frågan gällde ju med hur många invånare ökar befolkningen. 1,56 miljoner. Okej, på B-uppgiften här. Om man ställer upp korrekt integral på det här sättet så är det en e-poäng. Om man rätt svar så är det andra e-poänget. Okej, ska vi hoppa till den sista uppgiften på e-testprovet. Boom. Låt f av x lika med x upp till 3 minus 9x2 plus 24x. Det här låter ju helt meningslöst. Liksom. Vi bara tar bort det. Liksom. Det här bara, funktionen ser ut sådär. Okej, nästa vet vi. A. Bestäm med hjälp av derivata. Derivata är bra, då får vi nyckelinformation där. Står det bestäm med hjälp av derivata, derivera uttrycket. Och teckenschema. Bra, då ska vi visa det pilar upp, det plus, det x-axel. Jag ska visa sen vad det är. Eventuella maximi eller minimipunkter. Vi ska bestämma maximi och minimipunkterna. Alltså, vi ska svara på den här formen. Vi har ett xy-värde sådär. Och så har vi ett xy-värde. Vi ska stoppa in siffror här på de här koordinaterna. Okej, trevligt. Då ska jag göra ett litet liten ruta här då. F' av x kommer vi behöva. Det står ju här med hjälp av derivata. Vi kommer att behöva f-bis av x för vi ska avgöra om det är maxim eller minimipunkt. Så först deriverar jag. Det här kommer bli 3x2 minus 18x plus 24. Okej. Den här ska vi sätta lika med 0 sen för att få ut två stycken x-värden för extrempunkterna, alltså maxim och minimipunkterna. Sen ska vi sätta in de x-värdena i uttrycket för andra derivaten för att se om det är maximi eller minimipunkt. Så därför deriverar jag igen för vi behöver andra derivaten. 6, x blir det där, minus 18. Okej, nu har vi de två verktygen vi behöver. I en maximi och minimipunkt är derivaten lika med 0. För den extrempunkten ser ut så. Om det är maximi, så om det är minimi. Så för att ta reda på vilka x-värden de här maximi- och minimipunkterna har. Så sätter jag derivatan lika med 0. Lika med 0 sådär. Alltså hela derivatans uttryck sätts lika med 0. Då får man x-värdena i extrempunkterna. Då får man de x-värdena där funktionen har 0 i lutning. Jag sätter lika med 0. Derivatan är ju 3x2 minus 18x plus 24. Och det ska vara lika med 0. Ska vi tvinga fram x-värden här. Okej, det här är en andregradsekvation. Det luktar alltså PQ-formen. För att kunna tillämpa den behöver vi dividera bort 3an framför x2. Så jag dividerar alla termer i ekvation nummer 3 för att behålla balans. Då får jag ut x2 minus 6x plus 8 lika med 0. Tillämpa PQ-formeln som säger att x är lika med hälften av det här med ombytecken, alltså 3 plus minus roten ur det som står här uppe till 2, 3 upp till 2 minus det här. Alltså är det plus 8 här så blir det minus 8 här. X är alltså lika med 3 plus minus roten ur, det här blir 9 minus 1. Och roten ur 1 är 1. Jag kan göra så här lite till. Sätta en parentes här. 3 upp till 2 minus 8 är lika med 9 minus 8 som är lika med 1. Och roten ur 1 är lika med 1. Det var det som hände här. Okej, får vi två x-värden, vi har en maximi och en minimipunkt, eller eventuella står det. Eftersom vi får två
x-värden så har vi två extrempunkter, alltså en maximi och en minimi, förmodligen. Vi ska se. X lika med 3 plus 1 lika med 4, då har vi x1. Och så har vi x2 som är lika med 3 minus 1 lika med 2. Kan man göra en liten början till, vi gör ett litet hafsigt teckenschema på det här sättet ändå. Här sätter vi x-värdena, då får vi 2:an här, 4:an här. Sen sätter vi f' av x här, då vet vi att den är 0 där. Oj. Vi vet att derivatan är 0 när x är 2 och den är också 0 när x är 4. Nu ska vi se vad andra derivatan säger här. Herregud vad den hoppar skärmen. Ska vi se vad andra derivatan säger om de här två punkterna. Jag skriver in f bis av x här. Om en liten parentes här ute då. Om f bis av x är mindre än 0. Alltså negativt värde. Då är det en maximipunkt. Det ser ut så här. Surman. Om f bis av x är större än 0. Bara en minimipunkt. Glad mun. Okej, så vi behöver titta på de här två x-värdena. Stoppa in dem i andra derivatanuttrycket. För att ta reda på om det är maximi eller minimipunkt. Vi gör så här, suddar här. Här är vår andra derivata. Så jag sätter istället för x sätter jag först 2. För det var den ena extrempunkten. 2. Så det blir 6 gånger 2 minus 18. Lika med 12 minus 18. Som är lika med minus 6. Okej, det är alltså minusvärde. Det betyder att en extrempunkt av den här typen. En sur mun. Alltså. Själva kurvan här, f av x, kommer vi har kommer att komma luta uppåt så här, boom, på vänster sida om punkt, fan vad jag har problem med skärmen, på vänster sida om punkten, här lutar den ju uppåt om det är en maximipunkt. Och luta neråt på höger sida om punkten. Eftersom andra derivatan då är negativ. Sådär. X lika med 2 är alltså en maximipunkt. Sådär. Då är förmodligen x lika med 4 en minimipunkt. Jag kan göra det så här, går kurvan upp där, x är 2. Men man måste testa f bis av 4 lika med 6 gånger 4 minus 18. Där blir 24 minus 18 lika med 6, till och med symmetrisk. Okej, då har vi bekräftat att det här, när x är 4, att det är en minimipunkt där. Nu ska jag rensa lite här. Den här uträkningen.
Så. Vi ska ju bestämma punkterna här, står det ju. Eventuella maximi- eller minimipunkter. Vi har x-koordinaterna 2 och 4. Då gör jag så här. X lika med 2. Det är ju en... Herregud. X lika med 2 är en maximi. Korta lite där. Vi ska nu ta reda på vad y-koordinaten är lika med när x är 2. För att få den kompletta koordinaten för maximipunkten. Så därför behöver vi använda oss av den här själva grundfunktionen. Om vi sätter in 2 istället för x här, då kommer vi få ut vad y är lika med i den punkten. Kan vi svara på vad y är lika med? Så jag gör det. F av 2 lika med 2 upphöjt till 3 minus 9 gånger 2 upphöjt till 2 plus 24 gånger 2. Okej. 2 upphöjt till 3, det är 8. Skriva lite längre här. Det är 8 minus, vi räknar den först, 2 upp 2 är 4. Sen tar vi 9 gånger 4, det är 36. Sen tar vi 24 gånger 2 som är 48. Då lägger vi ihop de positiva 8 och 48. Det är 56. Sen tar vi bort 36 från det, då får vi 20. Så y-koordinaten är alltså 20. Då kan vi lägga in värdet 20 här i teckenschemat också. Och då har vi maximipunkt här då. X lika med 2. Y lika med 20. Det är maximi, sådär. Det är så kladdigt överallt. Nu ska vi hitta y-koordinaten för minimipunkten. Rensa lite i alla fall. Liksom. Y-koordinaten för minimipunkten. Där är x lika med 4. Y vet vi inte. Och det här är minimi. Då sätter vi in funktionsuttrycket. 4 istället för x, så f av 4 lika med 4 upphöjt till 3 minus 9 gånger 4 upphöjt till 2 plus 24 gånger 4. Okej, 4 upp till 3, det är lika med 4 gånger 4 som är 16, gånger 4 som är 64, minus, här är det 16, 4 gånger 4 är 16, 16 gånger 9, det är lika med 10 gånger 16 som är 160, minus 16, som är lika med 144. Där. Ni kan göra det här på miniräknaren. Plus 24 gånger 4 som är 48 gånger 2 som är 96.
Okej. Då lägger vi ihop de positiva. Det är ju 64 och 96. De två tillsammans blir 160. Och så tar vi bort 144 från det. Som är lika med 16. Minimipunkten är alltså x i 4, y 16. Jag ska skriva det här. Minimi 4, 16. Som minimipunkt. Och här kan jag sätta in 16 i teckentabellen. Så vet vi att det är plus på höger sida om 16. För det var ju en minimipunkt. Och det här var ju en maximipunkt. Så om vi gör lite riktningar på derivatan här då. Så är den plus till vänster om nollan. Minus till höger om nollan. Plus där. Så kan vi göra pilar här nere på funktionsuttrycket. Här går den uppåt. Här går den neråt. Och här går den uppåt. Okej. Många poäng att dela ut här. Det här är en uppgift som tar lång tid. Det första poänget får man om man sätter derivatan lika med noll. Det var för att då få maximum och minimipunktens x-koordinater. Det var ju det vi gjorde när vi fick 4 och 2. Så om man sätter derivatan lika med 0 är det ett poäng. Om man hittar att x är 4 och x är 2, där var tvåan, då får man ytterligare ett poäng. Och om man har ett sånt här teckenstudium där det framgår att x vid 2 är en maximipunkt. Det gör det för att det är pil upp till vänster, pil ner till höger. Och det framgår att x lika med 4 är en minimipunkt för att pil till vänster går neråt och pilen till höger går uppåt. Så här. Nu sabbar jag bara de här pilarna, men det går bra ändå. Nu är vi redo för B-uppgiften. Jag ska till och med sudda ut det här. B-uppgiften kommer att gå mycket snabbare att göra. Vi behöver använda teckenschemat här som vi har gjort. B. Beräkna funktionens största respektive minsta värde i intervallet 0 till 3. Okej. Största respektive minsta värde. Jag ska visa här. 0 till 3 betyder att vi ska titta på x-axeln mellan 0 och 3. Vi vet att vid x lika med 2 här så finns det en maximipunkt. Det har vi beräknat. Alltså den går så här i kurvan. Så. Vi vet inte om den här ligger ovanför eller under x-axeln. Vi vet bara att någonstans så finns det maximipunkten i vid x lika med 2. Men vi vet inte om den ligger ovanför eller under x-axeln. Jo, det vet vi. För att f av x är lika med 20 där. Så du ska rita en ny axel. Så här. Här är axeln. Här är 0. Här är 2. Och här är 3. En maximipunkt. Så kurvan går så här någonting. Wow, wow. Här uppe har vi punkten 2, 20. Nu är det ju så att 20 kommer vara det största värdet funktionen har i det här intervallet. Eftersom det är en maximipunkt. Men jag måste ändå visa att det är det. Vi behöver dessutom bestämma vilket som är minst värde, om det minsta y-värdet är där när x är 0 eller om det minsta y-värdet är där när x är 3. Vi får se. Så jag behöver sätta in i funktionen först x lika med 0 för att se vad den här koordinaten har för y-värde. Då gör jag det. F av 0 lika med. Smidigt, det kommer ju bli 0.
För att vi har 0 uppe till 3 minus 9 gånger 0 uppe till 2 plus 24 gånger 0. Sådär. Så det kommer bli 0. Jag sätter att den här går igenom origo. Alltså x är 0, y är 0. Nu behöver vi räkna ut vad f av 3 är. Sätter vi in 3 upp till 3 minus 9 gånger 3 upp till 2 plus 24 gånger 3. Okej, 3 upp till 3, det är 27 minus, här blir 9 gånger 9 som är 81 plus 24 gånger 3 som är 72. Okej, vi tar upp er miniräknare här. Vi gör så här, vi plussar först de positiva. Det här kommer bli 99. Så det är 99 minus 81 som är lika med 18. Så den här punkten hade alltså y-värdet 18. X är 3, y är 18. Vi skulle bestämma största respektive minsta. Så vi gör så här då. Största. Det är alltid y-värden, det står värde. De syftar alltid på funktionens värde. Största var ju 20 här uppe på maximipunkten. 20. Kör vi minsta. Som är 0. För det var lägsta y-led. Minsta värde 20. Största. Om man beräknar. Om man sätter f lika med 3 och f lika med 0 här. Och får 0 respektive 18 får man ett e-poäng. Om man drar slutsatsen att det minsta värdet är 20. Minsta är 0 och det största är 20. Får man det andra e-poänget. Lycka till på er.